Yo, yo, yo. Oj, det är fortfarande ögonvolym här. Jo, jag hade ju lovat Erik att testa Crusader Kings från scratch. Trean alltså. Så det tänkte jag göra nu. I vanilla mode. Jag är snuvig och jävlig. Men det får vi ta. Så. Så får vi se hur bra min röst hörs över det här ljudet. I efterhand. Vem orkar editera? Oho. Jag kör naturligtvis inte tutorialen. Hur skulle det se ut? Oh man. Nu har inte jag köpt några expansioner och sånt där än. Så att det blir inget svenskt skulle jag säga. Oho, det är så det är. Det ska vara Iron Man. Och kanske inte ändra någonting här. Men, kan man liksom inte spela... En greve eller något sånt där. What's up with this? Jag är klyschig och väljer något tjeckiskt. Okej, så han vill bli kung av Böhmen. Är just nu hertig av Böhmen. Oh no. Problem med brorsorna. Ah, ja. Here goes nothing. Det här kan ju bli en väldigt kort provspelning, inser jag. Okej. Saker har hänt med interfacen. Aha. Man. Kan jag rösta på mig själv för att bli kejsare i tysk-romerska imperiet? Thank you.
I don't get this. Hur röstar jag? Kan jag inte rösta på mig själv? Det händer ingenting när jag klickar på de andra heller. Aha! Lifestyle. Ska kanske först kolla vad han är för typ. Han är 34 år. Mår bra. Är gift. Svetoslava. Hon gillar mig så smått, men är av en annan kultur. Ja, hon är polack. Polacker och tjecker som hatar varandra. Okej. Rättvis. Flitig. Vred. Taktiker. Kan pyssla med räder min sann. Okej. Den här killen verkar vara duktig på slåss helt enkelt. Good to know. Kanske inte för egen del. Men nu är han ju redan duktig på det. Nu ska vi bara satsa på stewardship istället. Hur är det med det ekonomiska? Oj. Steward. On average. Han är också en treacherous villain. Hur sparkar han honom då? Ja, skitsamma. Jag kör på Marshall då. Verkar vara hans öde. Aha. Det där redan har. Det här är någonting som man har. Okej, ja, det verkar som att jag... Det är den här som jag ska köra på. Nähä. Hur väljer jag den? Jaha, fuck. Det är lite nya saker som jag inte känner till alls. Dread till exempel. Control. Kanske ska köpa auktoritet då. Okej. Det var det.
Kastolov, min biskop, gillar mig inte och därför inte endorsed. Det är för att han har karaktärsdrag som går emot mina ambitiös. Jag tror inte jag har så bra intrig, men han ser ut att vara väldigt låg. Han har bara ett intrig. Jag ska försöka köra silkeshandsken så länge. Kommer dock ta ett tag. Okej. Jag kan förklara krig på kung Salomon av Ungern. Det är förmodligen jättedålig idé. Starkare med än vad jag har. Konrad, min bror. Okej. En lakej. Men är han liksom, han är min släkt, men tillhör hans grevskap min realm? Jag är helt blind här. Ja. Två barn som behöver någon som utbildar dem. Generös sambo kam. Det är ett problem här att modern är polska. Att låta biskopen utbilda henne. Jag skulle kanske göra honom lite... Just det. Gillar han. Hon var ändå kristligt lagd. 6-årig dotter. Bossy. Okej. Hon tar jag själv, tror jag. Låt Mila. Eller min skyddsling. Okej. Jag har lite svårt att få överblick här, känner jag. Vad 17 betyder det här?
I don't get it. Okej, så får man faktiskt se. Oj, oj, oj. Inlärningskurvan kommer vara flack. Okej, det här är min armé. Levies. Redan att Man at Arms Regiment Limit. Okej. Okej, jag kan öka kronaktiviteten. Det finns väl ingen. Precis, jag kan faktiskt kan dra tillbaks titlar och vasaller. Kosta prestige. Well. Ja, just det. Det är mina bröder här. What? Jag är inte deras rightful liege. Det är för mycket menyer här. Klarar jag så att hitta i. Oj, oj, oj. Ännu mer detaljer. Jag tror att vi gör som så. Det finns lite teknologi någonstans här. Unknown. Problem här om jag bara har döttrar. För det är närmaste man. Jag måste ha High Crown Authority för att ändra till primogenitur. Men se, okej, okay. Så min fru hjälper mig. Biskopen gör vad då? Mm.
Det brukar alltid vara en god idé. Okej, jag får lite pengar. Låter min steward hjälpa till med att öka development i min huvudstad. Min jarl då. Den här Count Åta för övrigt min bror, det var. Det hör man. Ja. Låt oss nu bara köra här, får vi se vad som händer. Okej, alliansen gick igenom. Ja, okej. Då har jag lillebror, I guess. Dessutom han som är min arvinge än så länge. På min sida. Homesteads. Just det. Men okej, det här kronomarken, det är... I guess so. Ja, ah, just det. Jag är naturligtvis kejsarens vassal. Vill jag sitta i hans råd? Marschalk är ordet, inte jarl. Ja, varför inte? Det är säkert en härbar sysselsättning. Nu kommer jag inte vara hemma då, I guess. Kanske till och med är något som mina bröder kommer använda mot mig. Tycker liksom inte... Jag antar att jag måste ta Moravien också då för att kunna bli kung av Böhmen. Tornaday, okej. Okay. Vad säger frugan? The sun is shining and peasants are milling about the tourney. Hosted by my wife. All my knights cheer as Duchess Svetoslava announces the tournament in their honor, and for once I get to simply sit and watch. I'm not going to spend an entire tourney day stuck to a throne, however. Aha. Ska jag låta riddarna bli ärade av mig? Eller ska jag få ära själv? Vi försöker hålla oss
med lojala män som vi ärar riddarna. Okej. De här är i min realm, alltså de här hertigdömmarna. Nej, grevskapen. Oj, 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 det är mycket med meck alltså. Okej, så det är bara massa grevar. Fan, jag har fyra bröder som är grevar. Aj, aj, aj. Det som behövs här är primogenitur. Kronan kommer ju, hertigkronan kommer studsa mellan de här. Okej, här är arméer. Out and about. Men vilka är som slåss? I don't know. Österrike mot Krems. Oh well. Ja, ja, men jag jobbar på biskopen. I have started a swath scheme. Working on it. I'm a court physician. Yeah. Gör det också då, får göra honom lite gladare. Hostpaus. Får vi se så att jag inte ångrar detta. Kan jag använda det här tillfället för att ta koll på mig om jag blir sjuk. Okej, så det är bara en viss chans att jag höjer hans opinion. Ja, som sagt, det finns mycket att lära sig här uppenbarligen. Vad betyder det här strecket? Yay! What's up with that? Eller är det
där kejsaren hänger liksom. Precis. Kanske inte var något streck där. Han blev swayed, titta. Jaha, det finns 59% chans att jag också får trait en flexible leader. Varför inte? Nu ska vi se. Your son Count Bretislav. Bretislav has insulted me gravely. He had the audacity to name me an obnoxious cur in front of my court. I demand satisfaction for this slight. Jaha, det var min son alltså. Jag känner inte att jag har någon anledning att gå med på detta. Han är inte i mitt hus, han är inte i min realm. Jag säger nej. Utan att ens ha kollat vad min son är för typ egentligen. Han kanske förtjänar det. Han är en liten plutt. Oh man. Han är compassionate, honest och generous. Det känns som att den där snubben inte visste vad han snackade om. Nu ska vi se. Jag lyckas bli flexible leader. Jag ska föra anfallskrig. Vet dock inte hur man plundrar. Senare problem. Available Dynasty Legacies. Hopp, det var nytt. Det här är ju någonting som förmodligen är jättebra in the long run att skaffa blood. Verkligen rollspelat sin släkt här. Oj, oj, oj. Jag tror med blood först faktiskt. Lite kul. Okej.
Okej, nu är biskopen glad igen. Nu ska vi se min martial lifestyle. Mercenaries. Stalwart leader. Han kommer ju leda mer förr eller senare, kan man tänka. Okej. Bygga upp mitt fort till en Earthworks. Ja. Krig kommer väl komma förr eller senare. Tjusigt. In the name of the divine, following the death sentence of a lowly thief, I asked my daughter Ludmilla what she thought. She expressed doubts about whether any god could want a realm to be ruled by such a harsh law. Det här är då min skyddsling, dottern också då. Så då ska vi se vad vi säger till henne. Okej, okay, så jag får stress om jag försöker lära henne saker. Temperate eller just eller bara att hon fortsätter vara cynisk. Gör henne just. She must be taught the proper execution of the law. Kejsaren är inte överförtjust i mig, bara för att jag är tjeck. Den här stressen som jag fick nu, vad innebär det? 12 vasaller. Ej, ej.